säga precis är att här är vi i köket, som ni har sett tidigare. Men det har ju hänt lite sen dess då. Ja, vi har målat väggarna. Ja, vi har målat väggarna. Vi har målat taket. Taket är inne och det har blivit målat. Ja. Nya fönster. Nya fönster har vi fått in. Och vi har börjat lägga parkettgolv. Så det är parkettgolv, nya fönster med spröjs och guldhandtag. Ja. Ja. Det var köket. Det var köket. Nu går ni vidare till lästa rum. Ja, lästa. Vad ska jag göra med här? Det är rekvisita. Nu är vi inne i badrummet. Det här är snickaren som har gjort. Berätta lite Petra, vad ser vi här inne? Det här är det kommande badrummet. Jaha. Mm. Och här kommer det bli en dusch då. Så det kommer bli en glasvägg så. Så kommer det vara två nischer inne i badrummet med belysning. Nej, fyra. Fem. Inne i duschen. Fem nischer. Du sa badrummet. In i duschutrymmet kommer det vara två nischer med belysning då. Vad är en nisch för något? Ja, det är när det går in så här. När det är kaklat in i väggen. Mm. Det är belysning i dem va? Det är så här ström i det va? Ja, det har jag redan sagt att det blir belysning. Här är det hörl. Eller det ska bli hörl där. Ja, fortsätt. Den här ska in i det. Och sen har vi ett badkar här sen. Vad sa du då? Ska du vara rolig? Här blir badkar. Komiker. Ja, det blir min nästa grej. Vad ska jag ha det här till? Ja. Här blir det handfat. Vänta lite, vi ser det ju för fan knappt. Vad ska du ha här, sa du? Det blir ett badkar. Med så här fina tassar. Och så blir det handfat. Spegel och toalett. Visa hur det ser ut när man skiter. Ja, det kan jag filma dig när du gör. Sitter du så långt ner? Ja, så här sitter jag. Ja, vad ser vi här nu då? Här står vi i matsalen. Ja, vad som har hänt här är väl att väggarna har fått färg. Taket är färdigt. Och ett utav fönstren är bytta. Det här var ju det vi pratade om med guldhandtag. Det är väldigt fint. Vi ska ha väldigt mycket guld, eller hur Petra? Ja, det är fint. Golden. Det kanske inte syns här på videon, men det passar jävligt bra upp med. Sen ska vi döpa om oss. Till, nej. Till Goldson. Nej, det ska vi inte. Vad sa du? Att väggarna passar jävligt bra upp. Här blir det fönster, men det vet ni. Mm. Här blir rosa väggar. Här Petra har bestämt sig för. Väldigt, väldigt, väldigt ljusrosa. Ser du här att den ser vit ut väggen när det är ljust ljus? Det är det jag har försökt förklara här va? Den är lite kamouflerad eller vad man ska säga. Kamouflerad? Ja, vissa. Du är kamouflerad. I vissa ljus så är den lite beigeare. Ja, lite vi har satt in ganska stora fönster också va? Mm. Mm. Ska vi gå och titta på dem då? Ja, här är eventuella då. Vi har inte riktigt bestämt. Vänta. Håll i här, ska jag visa vad du gjorde precis. Det var så knäpp upp så jag kan lyssna. Ja! Då ska vi se. Här inne har vi... Så gjorde du precis. Kör du, visa vad det kommer. Okej. Så. Här inne då. Har vi fönster. Här inne blir det nya fönster. Här fram får ni inte se hur jag har kameto. Åh, kalsonger är uppkört redan av höll på mig. Vänta. Jo, här har vi satt in ett nytt fönster. Det är härdat glas. Man ser att det står 2 meter. 3 meter. Härdat glas. 3-glasfönster. Jättestora rutor. Som man kan ligga och åla sig på. Om man vill åla sig efter grannen. Det blir jättefeta ljusinsläpp här. Här sa vi från början att det skulle bli biljardrum. Men det blir nu biorum har vi tänkt då. Så det blir fet soffa här. Projektor här. Och så blir det en mörkläggningsgardin här då. Men så, såna här rutor kommer det ungefär bli.
där borta sen. I den här väggen som vi snackar om så kommer bli 4 meter bred. De är lika höga, 2,40 höga. Den här är 150 bred. Nu kan du tänka hur stort det blir sen. När vi har 4 meter fönster där borta. Det kommer bli väldigt ljus. Det kommer bli jävligt fräscht. Jag tänkte att vi kunde filma från utsidan så man får se hur stort det blir. Perfekt. Vi ska ändå lägga golv här. Så att man kan få spötta och snor och snyta så mycket man vill. Här har vi satt in en ny... Balkongdörr. Ja. Vad sa du? Balkongdörr. Balkongdörr, ja. Fet som fan. Släpper in lite mer ljus. Så det blir mycket ljusinsläpp här med. Om man vill ligga och ålsa. Gott som fan. Vi har ju satt in ett fönster där också. Vill ni se hur det ser ut när man sätter in ett sånt här fönster så titta på det här. Ja, nu har ni sett hur det ser ut när man sätter in ett fönster. Vill ni se hur det ser ut när man lägger golv? Ja, titta på det här då. Vad ser vi här då? Här är ju hallen då ut från vårat sovrum. Och det är takfärdigt och väggar målade. Och så har vi även valt en sån här snopplist. Vad heter det? Snopplist? Eller? Snopp... Snopplist! Snopplist! Snopp! Eller? Vad heter det så? Snopplist. Du har ju sagt det! Nej, det har jag aldrig. Det är en sån här list i alla fall som man målar istället för att ha en trä. Det blir bra det. Och så är ungarnas rum är målade. Och nya fönster. Ja, precis. Det har jag, färgerna i ungarnas rum har jag visat. Som vi ser lila och så. Fönsterna är ju nya, det är jag som har bytt. Här har vi det nya fönstret utifrån då. Och så kommer det bli en dörr där istället. Vad fan är det som låter nu? Yeah! I'm a stunt man. I'm a stunt man. Hur gick det? Det var väl allt för den här gången. Vi ses i nästa house tour. Eller i nästa video. Ha det bra. Hej. Nu kommer han.